Välkomna till Nyheter för SFI. Programmet där du får de viktigaste eller de roligaste eller de mest intressanta nyheterna för alla oss som bor i Sverige. Så att vi kan ta rätt beslut i våra liv. Det här är vecka 20 och vi är i maj månad. Dagens nyhetstema kan man säga är ekonomi. Vi har 3 nyheter som alla handlar på något sätt om pengar. Och det finns undertexter till nyheterna på svenska, men också på många andra språk. Om ni saknar undertexter på något språk, skriv gärna det i kommentatorsfältet. Här får ni nyheter på lätt svenska. Ni får ordlista där jag förklarar svåra ord. Ni får höra nyheten 2 gånger och sen tränar vi tillsammans på att sammanfatta det viktigaste från nyheten. Allt för att ni ska träna er hörförståelse plus lära er nya ord som ofta kommer i nyhetsartiklar. Vi börjar med dagens första nyhet. Rubriken är lägre ränta i Sverige. Källa 8sidor.se. Vi tittar på ordlistan först. Vårt första ord är låg. Låg är ett adjektiv och alla adjektiv kan vi komparera. Så vi har låg, det handlar om att räntan är låg, den blir lägre och lägst. Hög är motsats till låg, hög ränta, högre ränta, högst. Nästa ord, då har vi Riksbanken. Och Riksbanken, det är Sveriges centralbank och Riksbanken ansvarar för en stabil och effektiv penningpolitik. Alltså politik, hur pengar ska göra politiken så bra som möjligt. För vi har ju hela tiden saker som inflation. Och inflation, det är det här att pengarna minskar i värde. Saker blir dyrare i affärer att köpa. Och Riksbanken har då ansvar för att kontrollera inflationen. Ja, så att inflationen inte blir hög. Bestämma. Det är ett verb. Att bestämma, det betyder att man väljer eller att man fattar beslut om något. Så till exempel i en familj är det ju mamma och pappa som bestämmer. Det är de som beslutar om det ska vara någonting. Sen kan ju barn också få vara med och bestämma. Till exempel vad man ska äta för någonting eller var man ska resa på semester. Kan ju också vara bra ibland, såklart, att barnen kan bestämma. Eller i alla fall få säga sin åsikt. En sänkning, det är ju ett substantiv. Vi kan sänka, jag kan sänka min stol och höja min stol. En sänkning är substantiv. Det betyder när man minskar eller går neråt. Till exempel kan priset på en vara sänkas eller temperaturen sänks när det blir kallare. Och i den här situationen
så är det ju räntan som blir lägre. Det är räntan som sänks. En ränta, vad är det? Jo, det finns ju två olika räntor. Vi har en sparränta, så när vi har pengar på banken då får vi lite pengar för att vi har pengarna på banken. Och sen har vi en låneränta, alltså ränta, det är de pengar som du betalar för att låna pengar från banken. Det är lånränta. Och nu har vi haft ganska hög ränta i Sverige under några månader, 4%. Så om vi lånar pengar då måste vi betala 4%. Det är det kostar oss för att låna de här pengarna. Och det är inte så mycket om vi lånar 10 000, men om vi lånar 5 miljoner då blir det väldigt mycket pengar om det är 3% eller 4%. En kostnad är pengar som behövs för att köpa eller använda något, och en avgift, det är nästan lite samma, men det är en summa pengar som du måste betala för en tjänst eller för att använda något. Beror på, i denna situationen så är det en synonym att det är relaterat till någonting. Det finns en koppling till något. Till exempel, jag har ont i halsen och det är kopplat till kanske att någon i min familj, det beror på att min familj, alla är sjuka i halsfluss. Så det beror på det, till exempel. Eller jag fryser, vad beror det på? Jo, det beror på att dörren är öppen och det är vinter ute och det kommer in kall luft. Exempel. Alright, jag läser nyheten 2 gånger, en gång sakta och en gång i vanligt lästempo. Lägre ränta i Sverige. Nu blir det lägre ränta i Sverige. Det har Riksbanken bestämt. Juhu! Det är den första sänkningen av räntan på 8 år. Riksbanken sänker räntan med 0,25 procentenheter. Det betyder att räntan nu är 3,75%. Så från 4 till 3,75%. När Riksbanken sänker räntan blir det lägre ränta hos de vanliga bankerna. Så när Riksbanken sänker, då sänker också alla bankerna sina låneräntor. Då blir det lägre kostnad för folk som har lånat pengar av bankerna. Räntan är avgiften du betalar för att låna pengar. I Sverige är det många människor som har lånat pengar för att köpa sitt hem. Fler än hälften av folk i Sverige äger sitt hus eller sin lägenhet. Riksbanken säger att det kanske ska sänka räntan 2 gånger till efter sommaren. Det beror på om ekonomin fortsätter att bli bättre i Sverige. Okej, nu läser jag nyheten en gång till med vanligt tempo. Lägre ränta i Sverige. Nu blir det lägre ränta i Sverige. Det har Riksbanken bestämt. Det är den första sänkningen av räntan på 8 år. Riksbanken sänker räntan med 0,25 procentenheter. Det betyder att räntan nu är 3,75%. När Riksbanken sänker räntan blir det lägre ränta hos de vanliga bankerna. Då blir det lägre kostnad för folk som har lånat pengar av bankerna. Räntan är avgiften du betalar
för att låna pengar. I Sverige är det många människor som har lånat pengar för att köpa sitt eget hem. Fler än hälften av folk i Sverige äger sitt hus eller sin lägenhet. Riksbanken säger att de kanske ska sänka räntan 2 gånger till efter sommaren. Det beror på om ekonomin fortsätter att bli bättre i Sverige. Okej. Vad handlar nyheten om? Jo, det viktigaste här är att Riksbanken sänker räntan från 4% till 3,75%. De sänker den med 0,25 procentenheter. Okej? Och detta är första gången på 8 år som Riksbanken sänker räntan. Dock vill jag upplysa er om att vi har haft väldigt låg ränta under många år i Sverige. Men under senaste året, 2 åren, så har vi börjat höja hela tiden. Men nu kommer första sänkningen. Och vad betyder det? Det betyder att nu kommer också bankerna där vi har lånat pengar, de kommer sänka sin låneränta. Och det betyder att alla vi som har lån, vi kommer få en lägre månadskostnad nu när räntan sänks. Det är många i Sverige som har lånat pengar av banker för att köpa sina egna lägenheter eller sina egna hus. Och det är mer än hälften av alla svenskar som äger sin egen bostad. Det tråkiga är att jag är inte en av dem, men jag ska ändra på det nästa år, tänkte jag. Då är det dags att köpa ett hus, tänker jag. Så jag sparar just nu. Det som är positivt, det är att om ekonomin fortsätter att bli bättre, så kanske Riksbanken sänker räntan 2 gånger till efter sommaren. Okej, det var första nyheten. Då går vi vidare till andra nyheten. Och här handlar det om att regeringen vill stoppa lån. Vi har en ordlista. Lätt, svårt, något är lätt, något är svårt. Det kan vara en lätt uppgift, en svår uppgift, en lätt text, en svår text. Låna är ett verb. Man kan låna, jag lånar pengar till dig, jag kan låna ut. Om jag har 1000 kronor, då kan jag låna ut mina pengar till dig. Du lånar av mig, jag lånar ut pengarna till dig, och då har du ett lån hos mig. Om du lånar av banken, då har du ett lån på banken. Ja. Någonting är dyrt. Dyr är ett adjektiv. Och det betyder när något kostar mycket pengar. Okej? Det finns dyra kläder. Och det finns billiga kläder, till exempel. Jag har inte råd med, eller jag har råd med. Okej? Jag har inte råd med. Det betyder att jag har inte tillräckligt med pengar till något. Eller jag har inte råd att köpa ett hus just nu. Det betyder att jag har inte tillräckligt med pengar för att köpa ett hus. Jag behöver spara mer. Lura betyder att man får någon annan att tro på något som inte är sant. Och kontrollera, det betyder att man styr något eller man har kontroll över något. Kontrollera. I Kina och i Ryssland så kontrollerar staten
all media till exempel. De bestämmer, de kontrollerar, de styr vad människorna ska få se. Något kan bli verklighet betyder att det är möjligt att det som tidigare bara var en tanke eller en idé faktiskt kan hända eller bli sant. Okej, det är vår ordlista. Jag läser nyheten 2 gånger. Regeringen vill stoppa lån. Idag är det lätt att få låna pengar i Sverige. Många företag lånar ut pengar snabbt till nästan vem som helst. Men det är dyra lån. Många människor har inte råd att betala tillbaka pengarna. Nu vill regeringen stoppa de snabba lånen. Företagen lurar folk att låna mer pengar än de har råd med. Det säger Niklas Wykman som är minister i regeringen. Ungefär var tredje person, eller ungefär 30%, som tar snabba lån får problem att betala tillbaka pengarna. Det är ett stort problem att människor får lån som de inte borde ha fått, säger Niklas Wykman. Regeringen vill att företagen med snabba lån ska sluta låna ut pengar eller att bli riktiga banker. Banker måste kontrollera att den som lånar pengar kan betala tillbaka. Det behöver inte de här företagen. De lånar till vem som helst. Regeringens förslag om snabba lån, eller att förbjuda snabba lån, kan bli verklighet i juli nästa år. Jag läser normal hastighet. Regeringen vill stoppa lån. Idag är det lätt att få låna pengar i Sverige. Många företag lånar ut pengar snabbt till nästan vem som helst. Men det är dyra lån. Många människor har inte råd att betala tillbaka pengarna. Nu vill regeringen stoppa de snabba lånen. Företagen lurar folk att låna mer pengar än de har råd med. Det säger Niklas Wykman som är minister i regeringen. Ungefär var tredje person som tar snabba lån får problem att betala tillbaka pengarna. Det är ett stort problem att människor får lån som de inte borde ha fått, säger Niklas Wykman. Regeringen vill att företagen med snabba lån ska sluta låna ut pengar eller att de ska bli riktiga banker. Banker måste kontrollera att den som lånar pengar kan betala tillbaka dem. Regeringens förslag om snabba lån, om att stoppa snabba lån, kan bli verklighet i juli nästa år. Vad handlar nyheten om? Nyheten handlar om att det är just nu i alla fall, det är väldigt lätt att låna pengar i Sverige. Vem som helst nästan kan låna pengar. Och det är företag som lånar ut pengar snabbt. Och de kontrollerar inte om människorna kan betala eller inte betala, utan det är inga problem att låna. Vem som helst kan låna. Men problemet är att de här lånen, de har höga räntor och de är väldigt dyra. Och det betyder att många människor får problem. Alltså de har svårt för att betala tillbaka sina lån, de här snabba lånen. Och nu vill regeringen att företagen ska sluta låna ut pengar eller att de blir riktiga banker. Regeringen vill ju att de här företagen eller bankerna ska kontrollera så att en person som vill låna pengar, att den här personen också sen kan betala tillbaka sina skulder, sina lån.
Okej, sista nyheten går vi vidare. Det är en kort. Den handlar om högre ersättning till ukrainare. Ordlistan. En ukrainare, det är en person som kommer från landet Ukraina. En svensk är en person som kommer från landet Sverige. Nästa ord är en ersättning. En ersättning, det kan vara till exempel pengar eller något annat av värde som ges till någon för att kompensera för en förlust, en skada eller för att täcka kostnader för någonting. Och i nyheten så är det då pengar, en ersättning. Fly, flykting, fly är verb. Det betyder att man lämnar en plats eller en situation snabbt för att undvika fara, hot eller obehag. Till exempel, människor kan fly från ett krigsområde för att söka säkerhet. De är rädda, det finns risk för fara och hot och då flyr man från kriget. Man har rätt till någonting, det betyder en rättighet. Det innebär att man har då en legitim eller ett lagligt anspråk på något. Enligt lagen så har man rätt till någonting. Det är en rättighet. Ett stöd kan betyda olika saker, men i nyheten så handlar det om ekonomiskt stöd som då ersättning och det handlar om pengar. Ett stöd, man kan också ha ett moraliskt stöd och ni kan se i min film om partikelverb där man ställer upp. Det kan vara att man ger ett moraliskt stöd till någon som har en kris, som är ledsen eller sörjer eller är mycket olycklig. Men här är det ett stöd, så handlar det om pengar. Ett belopp, synonym till ett belopp, är en summa och beloppet i nyheten är 71 kronor. Det är ett belopp. Okej, jag läser nyheten 2 gånger. Högre ersättning till ukrainare. I Sverige bor det drygt 40 000 personer som har flytt kriget i Ukraina. De har rätt till 71 kronor per dag i stöd. Beloppet har inte ändrats på 30 år. Därför vill regeringen höja ersättningen i höst. Okej, en gång till. I Sverige bor det drygt 40 000 personer som har flytt kriget i Ukraina. De har rätt till 71 kronor per dag i stöd. 71 kronor, det är ju jättelite. Det är katastroflite. Vem klarar sig på 71 kronor? Ett bröd kostar 40 kronor. Beloppet har inte ändrats på 30 år. Det har varit samma belopp, samma 71 kronor i 30 år. Jag tänker ett bröd för 30 år sedan kanske kostade 10 kronor. Nu kostar det 40 kronor. Därför vill regeringen höja ersättningen i höst. Vad handlar nyheten om? Jo, den handlar om att det bor ungefär 40 000 ukrainare som har flytt kriget i Sverige. Och de får idag 71 kronor i stöd per dag. Och det här beloppet, 71 kronor, det har varit samma 71 kronor i 30 år. Men nu vill regeringen höja ersättningen i höst. Så det är ju superbra, för 71 kronor, det är inte mycket att komma med. Det var veckans nyheter. Hoppas ni tyckte om det. Glöm inte gilla, skriv en kommentar. Det hjälper mig och min kanal så att jag kan fortsätta göra nyheter till alla er. Ha en bra dag, vi ses!